Den säkerhetspolitiska omvärldsutvecklingen har skärpts och det finns en hotbild med nya inslag. Sverige befinner sig under ständig påverkan av olika slag, där främmande makt på olika sätt försöker förvirra och påverka för eget syfte. Det militära intresset för Östersjöregionen är stort och här finns en omfattande och ständig närvaro av utländska sjö- och flygstridskrafter. Därför övervakar marinen det svenska sjöterritoriet året om och dygnet runt med fartyg och landbaserade spaningssystem. På så sätt skapas en normalbild och försvarsmakten kan agera om den ändras. Samtidigt som den ständiga sjöövervakningen pågår förbereder sig marinen på att försvara Sverige mot ett angrepp. Genom övningar som Svenex och genom internationella samarbeten läggs grunden till säkerhet i närområdet. Sverige är beroende av import och export. Ungefär 90% av det vi importerar kommer på fartyg. Livsmedel, läkemedel och elektronik är bara några av de nödvändigheter som passerar svenska hamnar på väg hem till dig. Att skydda viktig sjöfart är något som marinen ständigt övar. För även i kris eller krig måste livsviktiga varor nå oss. Den närmaste 10-årsperioden utvecklas marinen. Två nya ubåtar och fler ytstridsfartyg tillkommer och gör tillsammans med nya och förbättrade vapensystem marinen vassare. Ett återinfört amfibieregemente i Göteborg ökar närvaron på västkusten. Välutbildad personal som har hög beredskap gör att marinen snabbt är insatsberedd mot hot över, på och under ytan om läget skulle försämras. Det är nu i vardagen med sjöövervakning och övningar, både enskilt och tillsammans med andra, som Försvarsmakten höjer tröskeln för att vara såväl krigsavhållande som att kunna möta olika hot och angrepp.